Hej och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal igen. Den här gången ska jag cykla hem med min cykel. Yes. Och här har vi Albin. Du ska följa med mig hem, va? Nej, jag ska hem till Öjaby. Ja, jag ska hem till Öjaby. Ja, vi ses Albin. Ja. Hej då. Ja. Ses. Ja. Vi ses Albin. Ja, ja. 8 minuter, 10 minuter. Jag ska hem. Ja, ja. Yes. Vi ses Albin. Ja. Hej då. Ja. Vi ses. Yes, det var roligt idag på fritidsgården. Ja, det är alltid roligt. Så är det. Yes. Oh yeah, så är det. Ja, det är roligt. Jag har cyklat kappan. Yes. Albin, jag kommer att ta dig. Yes. Var är du? Albin. Han försvann. Han är borta. Ja, det var konstigt. Så är det. Ja, ja. Ja, ja. Jag tror jag står här bakom här någonstans. Ja, jag tror det. Vad är han annars? Albin. Albin. Var är du? Albin. Var är du Albin? Där är Albin. Albin, vad gör du där borta? Albin. Yeah, yeah. Albin då. Yes. Så är det. Albin, kom hit nu. Ja, men Albin då. Jag ska hem igen. Ja, du ska hem nu. Ja, ja. Ni har lagt den här dag. Ja, vi ses imorgon. Nej, vi ses i... Ja, vi ses. Ja. Hej då Albin. Ja, ja. Vi ses. Ja. Säg hej då till tittarna. Ja. Hej då. Ses Albin. Ja. Ha det bra. Ja. Vi ses. Hej då. Hej då Albin. Hej då. Så är det. Härligt. Nu ska jag cykla hem. Från fritidsgården. Yes, Albin är där borta bakom mig nu. Yes, så är det. Ja, det var kul idag på fritidsgården. Yes. Ja, så är det. Ja. Nu saknar jag Albin direkt. Så är det. Ja, ja. Nu ska jag cykla hem. Det är en duva på vägen. Hallå duvorna, vad gör ni? Så är det. Yes. Ja, vi är ute och cyklar lite. Yes. Så är det. Och Albin ska åka hem nu. Yes. Bästa Albin. Ja, så är det. Ja. Fint. Fin natur. Fina löv. Sånt där. Så är det. Ja, så är det. Ja, då får jag tacka för att ni har kollat och glömt att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp, så missar ni aldrig nästa video, så får ni ha det så bra. Hej då!